Är det värt att som 20-åring köpa en bostadsrätt eller är det smartare att lägga pengarna på hyra och investera istället? Och detta var en fråga från O. Hesselgren och jag skulle säga att detta är en typisk sån där fråga där det inte finns ett rätt svar, utan svaret blir det beror på. Och om jag ska ge några generella riktlinjer så brukar jag säga så här. 1. Hyresrätten är i Sverige ett underskattat lyxboende. Jag skulle inte bli förvånad om jag Karolin Caroline kommer att sluta i en hyresrätt förr eller senare. För att med en hyresrätt, du har liksom max tre månaders åtagande, du har ingen finansiell risk, du har inget finansiellt ansvar eh, etc. Och på många ställen är liksom hyrorna reglerade. Men bostadsrätt så har du den finansiella risken och även om bostadsrätter har gått upp de senaste åren så är det ingen naturlag att de ska fortsätta gå upp. Det, utan Tvärtom brukar man säga att en, ett boende ska ju hålla sitt värde över tid. Så att jag skulle ofta titta på det att ska man köpa ett boende så brukar jag säga så att då ska man åtminstone kunna bo där i 5-10 år. Och är man 20-åring, då brukar jag säga så att man vet inte vem man kommer träffa i livet, man vet inte när man kommer få barn, man vet inte kanske om man liksom pluggar och så kanske får ett jobb på en annan ort, etc. Så att hade min, min dotter, som inte är 20 än, på ett par år kommit till mig med samma fråga så hade jag nog sagt att Kan du få tag på en hyreslägenhet? Ta en hyreslägenhet tills du hamnar på ett sådant ställe att du kan autentiskt säga så att här kommer jag nog vara de kommande tio åren. Men jag tror inte det är ett beslut som ska tas på så här, åh, oh, vad kan jag tjäna mest pengar på? Utan jag tror att man ska titta på omständigheterna i livet. Så tänker jag. Det är inget facit. Det är bara liksom en åsikt samlad på liksom så här ett par års liksom erfarenhet. Men jag säger jättemycket fram emot din. så att liksom vi kan lära från varandra i kommentarsfältet.